ganska vild och galen. Jag är ju gärna ute på middagar och tror att jag är 25 fortfarande. Det är ju inte en helt okomplicerad värld att vara popstjärna. Det händer inte så jätteofta. Man måste ha väldigt tur och tajming. Det är ingenting jag skulle kanske rekommendera mina barn att försöka vara popstjärna heller. Jasså, varför inte då? Nej, de ska ha en bra utbildning och så gärna jobba med musik för rätt anledning. Och det är personen. Och det är grymt. Att jobba med musik för att bli kändis, det är helt fel sätt att skriva på musik tycker jag. Jag själv inte gjorde, jag gick ju aldrig i skolan, jag slarvade väldigt mycket i skolan. Till var roliga göra musik och busa och göra alla det någonstans. Men jag tog igen det sen lite sen jag blev äldre, så gick jag på skolan, gick i skolan i USA. Okej, alltså när du var vuxen? Ja, när jag var vuxen, ja. Precis. Gick på Harvard och på MIT. För du hade väl en ganska tuff uppväxt med liksom en våldsam pappa bland annat och sådär. Det måste ju ändå ha präglat dig ganska mycket. Jag har ju försökt analysera vad man inte ska göra i en uppväxt. Vad ska man inte göra? Nej, man ska definitivt inte vara en förälder som aldrig berättar vad man tycker och tänker om sina barn på den positiva sidan. Ibland måste man ryta till, självklart. Men jag ser till att jag alltid berättar för mina barn att jag älskar dem minst 2-3 gånger om dagen, allihopa. Det är jätteviktigt. Det fick jag aldrig hemma. Mina föräldrar var aldrig hemma liksom. Klamrar själv. Min pappa sa aldrig att han älskade mig en gång. Du har aldrig hört honom säga det? Och han sa nog aldrig att jag var bra någon gång heller. Men hur våldsam kunde han vara mot dig? Nej, men han slog mig ganska ofta. För vad kunde det vara för anledning? Fel, eller han trodde att jag hade gjort något. Eller om jag hade använt hans stereoanläggning. Eller om jag hade gjort, det kunde vara som helst. Och hur liksom hanterade du det då, skulle du säga? Nej, jag kunde inte göra så mycket i början. Jag blev så liten. Sen så slutade jag. När jag blev lite äldre så slog jag tillbaka. Så, ja, så det slutade. Hur liksom hamnade du i det här högerextrema liksom sammanhanget? Det var ett förlopp som skedde under flera års tid. Jag var egentligen syntare från början. Jag sprang in på stan när jag var 12 år gammal. Att vara syntare var ganska utsatt. Då var det syntare och det var hårdrockare och så fanns det skins. I början var det inga skarpa vapen, alltså skjutvapen eller knivar och så här. Sen så började det eskalera det här liksom, någonstans 83-84. När folk började bära lite tyngre vapen, vilket föranledde att folk började dö och så där. Det blev så pass allvarligt när folk tog till skjutvapen och började skjuta varandra. Så vi hade en gemensam fiende i skinsen, hade en fiende i dem och vi hade en fiende i dem, så vi på något sätt joinade mot dem. Det var så egentligen vi började umgås i det här gänget. Det var ju en övergångsperiod på något år där som vi var väldigt nära dem. Men sen så kände jag någonstans att nu har det gått för långt. Jag hade blivit 17 och det här är inte alls det jag vill hålla på med. Liksom. Man dras bara mer och mer in i skiten, blir mer och mer våldsamt. Och så någonstans vaknade jag till efter mycket om och med. Det är ett gäng skinhead som ska hämta mig och döda mig. De kommer dit och häller in bensin i min brevlåda, 2-3 dunkar, och tänder på. Men då är vi vakna hos huvudet så kan släcka branden. Och då bestämde jag mig för att säga upp lägenheten och liksom sticka därifrån. Och tog med mig de gubbarna som ville lämna det här och komma tillbaka. Liksom. Okay. Då började jag fokusera bara på musiken och jobba med det. Sympatiserade du någonsin med liksom, de högerextrema åsikterna? Eller var det bara att du hamnade i det sammanhanget? Jag hade åsikter om att det var problematiskt att man inte kunde diskutera invandringspolitiken, absolut. För så fort man pratade om flyktingpolitiken, det här kan man nog känna igen i dagens samhälle mycket mer. Men på 80-talet fick du inte ens nämna ordet flykting utan då var man rasist. Till slut så blir de här uttrycken väldigt lama. Så att ja, det är liksom, man brydde sig liksom inte riktigt. Det är mer skräckligt här för att man mer provocerar folk snarare än att man sympatiserade med de här människorna. Men det var ju mer ungdomliga synder snarare än att man hade en stark tro på vad skinsen trodde. Du kände inte att du var en uttalad nazist? Så nej, att det är nej. Absolut inte nej. I några sammanhang överhuvudtaget. Vad står du politiskt idag? Jag har alltid röstat på Moderaterna hela mitt liv. Men om man ska vara helt ärlig så vet jag inte riktigt vad den politiska cirkusen är idag just nu. Den känns ganska rörig. Alltså. Jag tror att man måste rösta på en stark ledare i ett land.
grannskap. Jag tycker det saknas i alla länder faktiskt. Det är därför man får hit dårar som Trump i USA. Och, men är nära att förlora makten till Le Pen. Och man ska inte vara naiv och tro att inte det som händer på 30 år kan hända en gång till. Finns det någon ledare som du känner att du känner förtroende för? Eller? Jag gillar ju Annie Lööf jättemycket. Jag tycker bara hon är lite väl liberal. Alltså, så att jag skulle inte kunna rösta. Jag skulle vilja ha henne som statsminister. Mm. Jag tycker hon är grym. Men vad tycker du om Jimmie Åkesson till exempel då? Ja, man bortser från hans politik som jag absolut inte håller med. Men han är en skicklig politiker, helt klart. Och han har ju lyckats ta frågor som han vinner på att alla andra inte vågar ta i. Risken är väl att han bara kommer växa och växa och bli största partiet i Sverige. För att de andra politikerna inte vet hur man ska hantera de här frågorna. Mm. Hur viktigt var Ace of Base för liksom att du tog dig ur den här liksom dåliga perioden i livet? Det var helt avgörande egentligen för att jag skulle kunna ta mig ur det här. Det var ju, alltså jag fick ju, alltså skinsen var ju, de satt ju med på deras dödslista. Så de ville ju verkligen seriöst ta livet av mig. För att du hade lämnat? Ja, för att jag hade lämnat. Och gjort det också ganska officiellt. Jag sa ju till dem att dra åt helvete egentligen. Och det gillade de inte alls. Så att jag var ju ett jagat byte där under många år. När vi spelade innan vi var kända så hade vi ju Skins som dök upp och försökte störa och kasta grejer och våldsföra sig. Vi fick ha livvakter redan då, eller jag fick ha livvakter redan då, innan vi slog igenom. Det blev inte bättre med att vi blev slog igenom. Det blev ganska provocerande, ja, kan jag tänka mig. Precis, då. Och då, blev det, då spred ju det här sig också internationellt. Då hade jag en hotbild i alla länder jag åkte till. Jag hamnade ju på någon form av så här internationell dödslista hos alla nazister, så det var inte så där jättetrevligt. Jag hörde någonting om du fick ha skottsäker väst på spelningen och sådär. Och sen hade jag även inlagt en sån här platta i, sån här stålplatta för att man inte skulle ta högkalibriga skott. Jag var ju framförallt rädd för att mina bandmedlemmar skulle drabbas, för de hade ju ingenting med det här att göra. Det var fara för allas liv i bandet. Så vi diskuterade ju det med, och även med skivbolag och allt annat, om det var bättre att jag hoppade av. Men det tyckte inte någon annan att det var bättre. Det är två rekord i Grease Paul-bok, eller hur? Men det var väl All That You Want-plattan? Ja, det är den första. Det samlade för Happy Nation, som också är Design Happy Nation US version. Man samlar ihop det, för det, det går som samma platta. Och det är världens mest sålda debutalbum. Just det. Men då kan man, alltså ni har ändå slagit andra världskända band. Alltså vi snackar ju, jag menar, eller hur? The Beatles, jag vet inte, räknas ganska många. Kan du minnas den känslan? Man, alltså, när man väl är inne i det här ekohjulet och bara springer för att man ska trilla sönder, så tänker man inte riktigt. Det är lite som jag brukar beskriva det på en sätt, att man var inne i en avalanche. Man försöker bara hitta vad är upp och ner. Ja. Det är ju först många, många, många år senare som man har förstått hur stort det egentligen var. Häromdagen när de presenterade artisten som är längst på topp 20 i USA på Billboard. Och det visade sig att vi låg etta på den listan i 16 år. Det var skönt att vara fyra ganska enkla personer från Göteborg och hamna i den här cirkusen i USA. För där jag kan förstå att man tappar greppet när man bor i USA och är kändis. Fick ni hybris? Liksom, eller? Hur hanterade ni? Jag tycker att vi hade hybris. Vi hade ju mycket interna issues om vi skulle liksom fortsätta och vad vi skulle göra och inte göra. Och vi cancellerade världsturnéer och vi hade så mycket annat för oss. Var det mycket interna liksom, konflikter? Att ni inte var på samma liksom, vi ville olika saker. Nivå. Ja. Eller inte nivå, men Vi hade olika ambitioner, helt klart. Ja. Vart ville du då? Jag ville mycket mer än de andra. Det måste ju varit jättefrustrerande. Ja, då var det frustrerande. Sen samtidigt, nu efteråt kan man ju tycka mycket av det. Alltså, vissa är gjorda för maraton och vissa är gjorda för 100 meter sprint. Mm. Och det är olika personligheter. Det är ju bara så. Det var Jenny som blev attackerad hemma. Ett fan som kom hem till henne med en kniv. Och Jenny vaknade upp med att hon satt med kniven mot hennes strupe. Mamma blev knivhuggen och grejer. Så det var väldigt, det hade kunnat gå riktigt illa det där. Mm. Och det blev inte det lite vändpunkten när hon ville ta ett steg tillbaka? Det var början på en ny epok. Det var inte det som var början på slutet.
när Jenny blev attackerad så blev det ju en vändpunkt på många olika sätt. Det var ju som en helt annan. Vi hade haft hotbilden på grund av mig och dels min bakgrund. Men sen så hade vi ju helt plötsligt en ny hotbild av folk som älskade oss. Och då blev det ju verkligen, då fick vi totalt låsa in oss. Alltså det var verkligen sätta lås på alltihopa. Ingen kom nära oss. Men hur lever du idag då? Jag går till jobbet varje dag som alla andra. Jobbar med mina olika bolag, hjälper mina startups. De startups som jag är själv inblandad i som co-founder, där lever vi på vatten och bröd. Sen när jag privat åker på semester med familjen, då tillåter vi lite mer lyx. Mm. Men i arbetet så får vi, det är ju knapra budgetar liksom. Det är ingenting som man kan sväva ut och spendera extra pengar liksom. Då måste man föregå med något exempel också. Mm. Men är det så här, liksom, tycker du det är viktigt med ytan? Liksom, att gillar du liksom att spendera? Jag sålde faktiskt alla lägenheter, bilar, båtar och motorcyklar 2000. Så jag äger inte någonting. Jaså? Nej. Varför gjorde du det? För att jag tyckte att sakerna tog över livet. Så jag vill inte ha några saker. Okay. Jag äger ingenting. Jag äger bara en lägenhet i Stockholm. Den jag äger. Okay. Jag var ju 21 när jag slog igenom. Sen 22, 23, 24. Att man är så här, man har, kommer för ingenting. Har inga pengar. Jag har en massa pengar. Det är klart att man köpte bara så här roliga bilar och Ferraris och båtar och grejer. Och så här. För att det var kul liksom. Jag var ännu gladare den dagen jag sålde alltihopa. Alltså? Ja, faktiskt. Men ni, Acerbase lyckades ju. Vad är liksom status idag, Acerbase? Status idag är att vi har ju inte officiellt lagt ner. Nej. Det är inte omöjligt att vi gör någonting tillsammans igen. Det är många knutar som ska knytas upp om vi ska göra någonting igen. Okay. Ni pratar alla fyra alltså? Nej, Malin kommer aldrig vara med. Nådde Acerbase sin peak? Jag tycker aldrig vi hann bygga, kom aldrig till vår bygna. Vi hade mycket mer potential. Mm. Finns det någonting, något beslut ni gjorde eller som ni tog som du känner att, ja men som gnager fortfarande? Ja, tills tackade nej till världsturnén på andra plattan. Den sitter fortfarande djupt inne. När vi hade slagit igenom den första plattan, andra plattan släpptes och vi skulle ut och göra en riktigt stor turné. Okay. Och den tack för att vi, eller det fanns någon i bandet som inte orkade. Så ni känner att ni slutade för tidigt? Ja, jag känner att vi inte riktigt gjorde allt vi kunde. Vem skulle du säga är den häftigaste personen som har gjort en sån här privat spelning? Jag tror det är det häftigaste, men det är ju inte en privat spelare, men det kanske är det roligaste att spela inför. Det var väl när vi spelade inför Mark Jackson. Det var väldigt kul. Och han innan sa att Beautiful Life var en av de bästa låtarna jag hört på många, många år.